como ir al pre, nunca he hecho comer nada, pero lo gusté. Es que me gusta por un perro, pero lo sé. Es que me gusta por un perro. No veo al perro. En el vestir, yo digo que tenés que estar acostumbrado, déjale que es un niño. Breve, breve, limpia su odia. Mi onto bombi, un moto de dieta de internet, por allá. Astios, nu, y alldeles mer. Tack vare dig. Och alldeles varm. Tack vare dig. Alldeles perfekt sömnig. Tack vare mig själv. Jag stannar här tills du har somnat. Och det är bra att jag har dig. Och det är bra att jag har dig. Och det är bra att vi är oss. Och jättebra idé förstås. Att vi får träffas varje dag och vara tillsammans du och jag. För jag ringer. Men jag ringer. Vill vara ensam. Vilka bra ord. Då kan man ju sjunga. Då blir det lite. Vi får vara tillsammans en liten stund, tycker jag. Men tänk om ni skulle komma för sent. Jag tycker ni ska ge er iväg nu. Men, Bertil.
löser det? Min lille kille. Vad ska du göra idag då? Jag hittar någon pommes. Kanske vi tar hundar? En sak är säker, det är att jag inte ska kunna ta hundarna. Ja. Du gör som du vill. Men vad är det med dig? Vad? Vill du bli av med oss? Det blir nog Nisse glad. Nisse! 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 Nisse, vad är det? Vad har hon gjort? Hon har ätit på hennes köttbulle. Vad är det? Stackars Nyss. Men vet du inte i alla fall? Nej, det blir nästa gång. Nästa gång? Då måste jag vara här. Och då ska jag få se på trynet så morrhåren trillar av. Smaka på den och lukta på den. Det är en för modig Bettis. Vi får så kanske vi gör dem. Tror du det? Tjofsen kommer, då kanske hon äter upp oss båda två. Tjofsen, du måste bli tjofsen i klippen. Till i klippen.